Clarion smålnättjänst Smart Access ger förare realtidsinformation för trygghet, säkerhet och bekvämlighet. Med Hitachi Global Data Center som analyserar molnminnesdata får du fler möjligheter för mobil miljö i bilen med olika nättjänster som ger dig information om körning, underhållning och fordon. Körningen blir säker och pålitlig genom att systemet analyserar och ger föraren olika typer av information. Till exempel vägförhållanden på den valda rutten och detaljer om det lokala området. Rutten har ändrats eftersom riksväg 40 är stängd på grund av isbeläggning. Snö på vägbanan om 30 km. Ha snökedjor till hands. 20 av dina önskade restaurangtyper finns utmed vägen till destinationen. Inga bensinstationer belägna efter 40 km framöver. Vänligen tanka snart. Navigering, vägledning och visning på förarens språk är möjlig, även med en hyrbil i utlandet. Förarens favoritlåtar kan spelas från musikbiblioteket om du går via Smart Access. Music Playback, en av underhållningsfunktionerna, väljer automatiskt bakgrundsmusik som passar resan. Vad sägs om dansmusik? 24 stycken hittades. Vad sägs om latinsk musik? 3 album hittades. Harmoni i upplevelsen av bild och ljud utan att tumma på säkerheten. Som ett av kommunikationsverktygen stöder Smart Access sociala nätverkstjänster för säker och bekväm användning under körning. System som är kompatibla med Smart Access gör skärmarna lättanvända i bilen. Texter läses upp och det går att göra paus i dem. Korsning framöver. Vägledning stängs tillfälligt av. Röstvägledning återupptas. Föraren kan också på ett säkert sätt använda en rad andra typer av information och applikationer. Daglig övervakning skapar värdefull fordonsinformation som ges till föraren i realtid. Till exempel när det är dags för service eller reservdelsbyte. Uppstår problem med bilen rapporteras status till centret. Efter analys får föraren förslag på lämpliga åtgärder. Även i situationer där fackkunskaper behövs kan dessa tjänster ge lite lugn och ro. Det finns många tjänster, till exempel VRM, CRM och nödsamtal. Applikationsutveckling för transport- och leveranssystem med Smart Access pågår för hantering av leveransplaner samt status av last och förare. Lägre kostnader med Smart Access som proxytjänst för centraliserade system. Enkel hantering av handburna terminaler och systemuppdateringar. Du får aktuell information om läget i de allmänna transportsystemen. Realtidsinformation om transportsystem kan spara tid om en förare får problem med bilen och behöver använda kollektivtrafiken. Med tillkomsten av nya elbilar erbjuder Smart Access i samarbete med Hitachi Global Data Center elektroniska förvaltningstjänster som stöd för effektiv energianvändning.
I samarbete med ledande partner i respektive bransch fortsätter Clarion planera och utveckla innehåll för att ta fram fler attraktiva fordonsapplikationer för Smart Access, molnätstjänster för fordon. Förser förarna med realtidsinformation för trygghet, säkerhet och bekvämlighet. Det är Smart Access.